hade ju ramlat den på baksidan, hade ju ramlat den och var på väg att ramla den sladdar som jag tog på bilderna. Ja. Så de har ju, ja, har ju tagit den alla sladdar och sen knipsat av och sen lött dem på nytt. Han är frisk där. Ja. Skulle bli rost där. För blir det rost då sticker du ju ut. Och då förändrar ju det tonen. Det förändrar motformen. Det härifrån du har lite brum. Ja. Och sen hör jag att lagret börjar ge sig här då, så att det skramlar lite. Vad ren han var, det kändes han. Sen är ju den där. Den var, ja, den hade gått av. Han var borta. Ja, jag saknar den. Ja. Så dels den då, sen var det flera som var på gång då. Jag såg att någon har lött där innan. Nu, tar du bort allt lod så är det som ett litet hål som kabeln ska träs ner i och lödas dit. Ja. Men det är bara någon som har lött på rakt på. Så att det såg ut som att kabeln bara låg och flöt i tennet alltså, och sen har det stelnat. Men så ska man ju inte löda, utan man ska ju låta kabeln gå ner i hålet och sen löda. Så det jag gjorde var att ta bort allt gammalt lod. Ta bort alla kablar, knipsa av dem på nytt och sen stå hela dagen. 16 timmar här lagt bara på att få i ordning på tonljusgeneratorn då och allt det här.